så här. Tända lampan så att man ser den lampan uppe. Så. Så man ser Jensen helt bara. Så ser Jensen ut egentligen. Åh, en ben har du. This is a phone. Igen, this is a phone. This is a phone. Så Jensen och sen här. Nu ser jag vår hund. Hej. Kursa. Igen. Åh. Och så har Jensen ögon här. Äcklig han är. Äcklig Jensen. Han är så ful. Men titta sådär. Ska jag känna på någon? Åh, oh, nej! Åh! Oh.